Jag heter Jonas Borell. Jag är arbetsmiljöforskare vid Lunds universitet och kommer att fungera som moderator för denna session. Temat är, som ni kanske förstår från titeln, sånt som är väldigt trendigt just nu med aktivitetsbaserade kontor eller ABV som står för Activity-Based Work eller Workplace. En central aspekt där är flexibilitet. Tankar som att man utan att ha sina egna individuella kontor snarare delar arbetsmiljöer där man väljer utifrån uppgift var man ska vara någonstans. Det finns skrivbordsplatser, soffgrupper, mötesrum, telefonkiosker och så vidare. Ofta, men inte alltid, går det här också hand i hand med speciella principer för hur man organiserar arbetet, arbetsledning och så vidare. Tanken är att det här kan bli kreativt, effektivt, det kan kännas kul för medarbetarna och så vidare. Och panelen som kommer att introduceras om en kort stund kommer idag att prata om det här med ABV och andra liknande saker kring modernt kontorsarbete. Frågor som vad det innebär för de individuella medarbetarna. Vad funkar bra och funkar mindre bra? Vad säger vetenskapen? Vad säger erfarenheten? Och samtalet kommer att inledas med att utgå från ett konkret fall inom Lunds kommun. Och då börjar jag att presentera Johanna Davander som är kommunikationschef i Lunds kommun sedan ett par månader tillbaka. Så nu kommer vi börja med att presentera det här fallet med stöd av några bilder. Tack så mycket. Hej allihopa. Vi ska förflytta oss till Lunds kommun. Lunds kommun, 120 000 invånare. 90 000 av dem bor i tätorten. Vi har en organisation som består av runt 9 000 medarbetare. Vi har 14 stycken nämnder, 11 stycken förvaltningar. Och 2014, så invigdes vårt nya kommunhus, Kristallen, där vi har 5 av våra förvaltningar som sitter tillsammans med medborgarservice då, som är liksom vägen in till kommunen. Och nu efter sommaren här så kommer en av våra förvaltningar, det vill säga kommunkontoret, att flytta in i tingsrättens nya lokaler som är precis färdigbyggda här till Kristallen vid stationen i Lund. Och det är ju tingsrätten som har största delen av huset, men vi har 2 våningar där kommunkontoret samlas då. Kommunkontoret är ju alla våra administrativa funktioner, HR, ekonomi, upphandling, kommunikation, lön och strategiska utvecklingsfrågor. Vi jobbar ju liksom mycket mot att liksom leda och stötta och stödja alla våra förvaltningar ut i organisationen. Och om man ska säga någonting om den här processen då, för att det är ju så här att de här 2 våningarna, de kommer vara uppbyggda. Det kommer vara en arbetsplats med ABV-miljö. Och då har vi tolkat det här begreppet, för jag har också uppfattat att många organisationer tolkar det här begreppet olika. Men vi kommer att, för oss betyder att merparten av våra medarbetare som sitter i den här miljön kommer inte ha någon fast arbetsplats, utan man placerar sig var man vill i det här kontoret utifrån den arbetsuppgift som man ska utföra. Och då tillsammans också med vem man vill. Det betyder ju också att avdelningsgränserna kommer att suddas ut lite grann mellan de här medarbetarna. Man har ett eget skåp, gemensamma garderober, och för oss har det varit väldigt viktigt i den här processen att det finns gott om arbetsplatser. Inga medarbetare ska känna att man måste skynda sig till kontoret för att man vet inte om man får en arbetsplats. Vi kommer ha 350 arbetsplatser för 180 medarbetare. Och det har ett stort signalvärde. Den här processen att liksom börja titta på, när det blev klart att vi skulle få de här 2 våningarna och flytta in här, så påbörjade vi en ganska omfattande behovsinventering där vi pratade med alla medarbetare av de här 180 medarbetarna. Och vi kartlade vad man har för arbetsuppgifter idag och vad man har för behov på sin arbetsplats. Den här inventeringen sammanställdes. Man hade en dialog i sina arbetsgrupper och då pratade mycket om vad är det för typ av arbetsplats vi ska skapa.
Vi kom fram till att det var grupper som faktiskt behöver fasta arbetsplatser. Så att av de här två våningarna så är det som så att våning 6, där kommer det vara aktivitetsbaserat. Men våning 5 kommer vara fasta arbetsplatser i öppet kontorslandskap, men med mindre grupper. Också med liksom några liksom egna kontor också. Vad man mer kan säga är att vi kommer att ha väldigt mycket mötesrum i olika storlekar för att säkerställa att när man sitter i öppet kontorslandskap så finns möjlighet att gå in och jobba i grupper i andra rum. Vi kommer på den våning 6 där vi har aktivitetsbaserat, så kommer det finnas tyst zon, lugn zon och livlig zon. Och så bestämmer man utifrån det då liksom var man vill sitta. Och också möblemanget som vi ser på de här bilderna. Det här är ju exempelbilder då. Det kommer se lite olika ut i de här olika zonerna då. För allt för att man ska hitta liksom den bästa arbetsplatsen utifrån den uppgiften man har att göra den dagen. För oss i Lunds kommun och för kommunkontoret så är den här förändringen jätteviktig. Den är en del i vårt kulturarbete. Vi har jobbat väldigt mycket med ett Lund för alla förvaltningar att liksom ha mycket ett koncerntänk. Och vi har jobbat mycket med en gemensam vision kring innovation och kunskap och öppenhet. Vi har jobbat med en gemensam värdegrund och vi har gjort en kulturmätning. Och för kommunkontoret så ser vi väldigt tydligt att man vill jobba mer och ha en helhetssyn. Man vill jobba mer och samverka. Så att vi räknar med att genom att flytta ihop från 3 olika kontor idag till ett gemensamt kontor så ska vi uppnå att man jobbar mer över avdelningsgränserna och skapar mer en gemensam kultur. Och det behövs, för jobbar man inom olika administrativa funktioner då kan man inte jobba inom sin egen avdelning. Man behöver jobba mer tillsammans och med olika kompetenser för att vässa liksom chefs- och verksamhetsstöd. Så naturligtvis så är det så. Man pratar mycket om det här med effektivitet. Vad är syftet med en sån här flytt? Naturligtvis så kommer vi minska våra kostnader. För vi går från 3 ganska stora lokaler till ett gemensamt kontor här. Men det främsta syftet är faktiskt att förändra vårt arbetssätt. Att jobba mer digitalt och att jobba mer mot en gemensam kultur. Och vi räknar också, eller vi tycker också att den här förändringen är ju en viktig del av att vara en attraktiv arbetsgivare. Mm. Så sammanfattningsvis, den här flytten är ingen quick fix utan det har varit en omfattande process. Och vi har försökt ha en dialog med alla medarbetare. Och vår plan nu är att vi flyttar in i september och sen som en del i det systematiska arbetsmiljöarbetet så kommer vi fortsätta att utvärdera och skruva och förbättra. Allt för att vi tillsammans ska skapa en bra arbetsmiljö. Tack Johanna. Tack. Då innan vi börjar ja. Vi räknar också mötesrumsplatser, men det är fler än 180 rena kontorsplatser av dem också. Ja. Det är ju stödfunktioner, det får man tänka. Det här är kommunkontoret och det är de som jobbar övergripande med allt från ekonomi, HR, upphandling och de frågorna. Mm. Okej, okay. Tack. Tanken nu är att jag ska introducera resten av vår panel som sen får dra igång diskussionerna. Jag tänkte ta det ifrån den bortre kanten och börja nu med att välkomna Inga Kerstin Eriksson. Tack. Kommunpolitiker i Lund för Centerpartiet, ledamot av kommunfullmäktige och i kommunstyrelsen och dess arbetsgivarutskott bland annat. Vilket innebär att du har bra kontakt med sådana här frågor antar jag. Ja, det har vi och vi träffas regelbundet i vårt arbetsgivarutskott och där vi är 5 stycken politiker. Samtliga kommer då från kommunstyrelsen. Och det som vi jobbar mycket med det är ju att det ska vara en god arbetsmiljö för våra medarbetare. Och därför har vi en arbetsgivarpolicy som vi har diskuterat mycket. Vi diskuterar ju även våra medarbetarenkäter där vi ser om vår trivsel och så vidare. För vi vill ju ha en hög medarbetarnöjdhet.
Och det är vi helt överens om över gränserna i vårt arbetsgivarutskott. Och det tycker jag är oerhört viktigt att man är det. För vi vill ju alla att våra medarbetare ska ha det bra, trivas och känna glädje. För då är det ju också så att då blir det bra resultat. Vi brukar säga att det är vår största resurs. Och så är det faktiskt. Vad bra, tack. Nästa deltagare, Anders Gudmundsson, Lunds universitet, professor vid ergonomi och aerosolteknologi. På vilket sätt har du kontakt med aktivitetsbaserat arbete? Ja, det har jag funderat lite grann över. Jag själv jobbar i traditionell kontorsmiljö där jag tycker det är trivsamt att komma in i mitt eget rum. Men jag uppskattar väldigt mycket det hus jag jobbar i där vi har gott om gemensamma platser för möten och där vi kan mötas i mindre sammanträdesrum. Det är lätt att boka dem och där finns gott om dem så man kommer oftast till där. Och det känns viktigt. Så när du beskriver lite grann hur ni ska ha det så känns det lite tvärtom. Ni har det gemensamma så ska ni hitta de små rummen där man ska mötas. När jag tänker hur jag har det så är det tvärtom. Jag sitter det ensamma och behöver det gemensamma. Jag vet inte. Intressant. Nästa deltagare i panelen, Eva Hoff, docent i psykologi vid Lunds universitet. Kreativitetsforskare som bland annat studerat just arbetsmiljöer. På vilket sätt har du kontakt med aktivitetsbaserat arbete? Ja, dels så har jag studerat kreativa arbetstagare, då, bland annat konstnärer i filmbranschen, och hur de vill sitta för att de ska kunna vara kreativa. Så det är en aspekt. Sen är jag också med i ett projekt i Malmö kommun faktiskt som vill göra mer aktivitetsbaserat, att man försöker göra det utomhus. Se hur man kan utföra vissa aktiviteter faktiskt utomhus för att få frisk luft också. Men sen, och själv så är jag ju då forskare och lärare. Och visst här är vi lite aktivitetsbaserat. Vi har ju lektionerna i lektionssalar och gruppövningar i grupprum. Och vårt eget arbete i enskilda rum. Så det är också en sorts aktivitetsbaserat som jag också trivs med. Ja. Tack Eva. Och så slutligen Kalle Rosengren. Arbetsmiljöforskare vid Lunds universitet som bland annat har studerat hur ny teknik och nya organisationsformer påverkar arbetet. Och på vilket sätt har du kontakt med aktivitetsbaserat arbete? Ja, hej på er. Jag har haft förmånen att komma i kontakt med aktivitetsbaserat arbete i flera forskningsprojekt också som anställd faktiskt vid Malmö universitet en gång i tiden. Och bland annat så har jag då tittat på Sony Mobile i Lund och deras övergång till ett aktivitetsbaserat arbetssätt med intervjuer med ledningsgrupp och även fokusgrupper med medarbetare. Och tillsammans med Handelshögskolan i Stockholm så har jag också tittat på aktivitetsbaserade arbetsformer på bland annat Vasakronan, Microsoft och på WISE. Och erfarenheten från Malmö var att vi skulle flytta till ett nytt hus. Man skulle bygga ett nytt fint hus, Niagara heter det. Och från början så var det alla ett enskilt rum och vi hade alla placerat oss där liksom lite grann och boat in oss. Och sen fick vi veta att platserna inte riktigt räckte för alla utan det skulle nu bli aktivitetsbaserat istället. Och den känslostorm och de konflikterna känner jag också igen ifrån de här forskningsprojekten. Det väcker tydligen väldigt mycket tankar, känslor, konflikter också, just rumsfrågan. Och den tycker jag är jätteintressant, vad det står för egentligen och vad det representerar. Så därför som forskare att titta på det här fenomenet blir väldigt givande för att det engagerar människor. Till skillnad från kanske mycket annat som händer i organisationen, som måndagsmöten och andra typer av organisationsförändringar som kan passera ganska obemärkt, så är detta en fråga som verkligen engagerar. Och det är därför viktigt att vi pratar om det också, tycker jag. Ja. Folk tycker mycket om ABV och dess syskonvarianter. Men vad säger du, Kalle, som forskat på det här? Vilka är de motiv som enligt forskning används för att använda sig av ABV och liknande? Alltså, tittar vi tillbaka, detta är ju termerna är nya, men det har ju funnits lite olika konstellationer och kallats lite olika sätt. Man kan spåra tillbaka ända till 70-talet. IBMs försök att jobba med så kallat icke-territoriella arbetsplatser där du har zoner för koncentrerat arbete och zoner för arbete som du gör tillsammans med andra. Och de
man lyfter fram där handlar väldigt mycket om att öka just, som du nämnde, interaktionen och kommunikationen mellan medarbetare och kanske också mellan olika avdelningar. Och det är också något som lyfts fram. Sen är det också kostnadseffektivitet. Jag menar, man har, tittar vi i de stora städerna som i de projekten vi tittade på med Handelshögskolan i Stockholm, så är det ju väldigt attraktiva innerstadsmiljöer allihopa. Och jag menar, som det ser ut på många ställen så är det väldigt mycket skrivbordsplatser. Så ni ser, vi är lite positiva här borta, lite mer negativa. Försiktigt positiv kan jag säga att jag är, för att om man tänker ett vanligt kontor så har du en begränsad kontorsyta och så kan man antingen fylla det med skrivbord så alla får varsitt skrivbord. Eller så kan man då kanske tänka lite annorlunda, så kan man få in andra typer av miljöer i verksamheten. Jag tänker också att det, ett av syftena kan vara att skapa ett lite mer aktivitetsbaserat sätt att tänka kring arbete. Att arbete kanske då inte är att komma och sitta på en viss plats under vissa tider på dygnet och så kallar man det arbetet, utan arbetet blir kanske då tydligare vad man faktiskt ska göra. Aha. Med fokus på uppgiften och mindre fokus på tid och rum. Aha, så man tydliggör för medarbetaren att tänka mer på vad är det egentligen jag ska göra. Precis, och jag vet inte, nu ska jag inte hålla låda hela kvällarna, men eller eftermiddagen, men jag tror att just den, för som sagt, det väcker mycket frågor och konflikter. Jag tror att om man svänger liksom lite grann mot ett mer uppgiftsorienterat sätt och fokuserar lite mer på vad man faktiskt levererar och presterar, så kan det nog kännas kanske lite utmanande för vissa. Och man frågar sig inte hur länge har du varit här, utan vad har du faktiskt gjort idag? Det kan kanske upplevas lite problematiskt för vissa. Okej. Okay. I de här processerna du beskrev, Johanna, även om du är ny i kommunen, kanske kan säga någonting om vad du har fått reda på, vad som har framkommit för farhågor och misstankar från personalen i processen att ta fram? Ja, men det är ju, alltså, det tar ju tid, en sån här process. Man behöver ju vänja sig lite mentalt. Och jag har ju tidigare också på min förra arbetsplats suttit i styrgruppen för ett nytt medborgarhus, där vi också kom fram till att vi skulle införa aktivitetsbaserat. Och jag kan ju se liksom att den processen som var 3 år fram till att man tog fram liksom själva programhandlingen, medarbetarnas inställning förändrades ju över tiden, för att man gjorde studiebesök och man pratade väldigt mycket om vad det här handlar om och hur vi behöver förändra vårt arbetssätt. Sen är det ju jätteviktigt, tror jag, det här också, att liksom ha fokus på vad man faktiskt levererar. För liksom olika, vi är olika som individer, och det gäller att man hittar den plats där man allra mest kan vara kreativ och hitta den ro man behöver för att kunna leverera. Så att det var inte riktigt svar på din fråga, va, Jonas, kring farhågor. Åt rätt håll. Tack. Åt rätt håll. Angående det här med det kreativa, att man ska jobba mer tillsammans. Vad säger du om det, Eva? Vilka villkor krävs egentligen för att människor ska bli kreativa på arbetsplatsen? Ja, alltså, det är klart att komma samman och kunna vara social är ju en del i att kunna vara kreativ också. Men det där att kunna styra över när man sen behöver gå in i sig själv och tänka att, för vissa människor kanske det behövs ett eget rum. Ja. Ett rum där man har fått lägga ut grejer som har legat kvar sedan dagen innan. Så att jag kan ju tänka mig att, ja, de kreativa konstnärerna som vi intervjuade, de ville ju gärna kunna ha typ glasbås runt sig och sen så de kunde öppna upp, helst skjutbara typ väggar, så att de kunde, när de som ville ha kontakt och vinka på sina kollegor, så kunde de göra det. Men de ville inte få ljuden, för det är också i det där territoriumet så bestämmer man ju också om man får in ljud eller inte. Och det, i de mer öppna landskapen där kan man ju inte styra över vad, vilken kommunikation man hör. Man hör ju också kommunikation som man absolut inte vill höra. Kallar en kommentar? Ja, nej, men precis. Alltså att, som du säger, jag tänker det är skillnad på öppna landskap och på aktivitetsbaserat i teorin. Ja. Att i ett öppet landskap så sitter man då tillsammans och kan bli störd av andra ljud. Men det jag tycker man har sett också i aktivitetsbaserat är att det är inte alltid jättetydligt de här olika zonerna, utan det blir någon form av mellan. Man kommer in som besökare, så måste man titta sig runt och känna av, får jag prata överhuvudtaget här? Och det kanske inte riktigt,
man kan inte riktigt ha pratat igenom riktigt normer och regler heller, så det kan bli lite konflikter och det är någon som paxar en stol. Och, är det lite grann som man åker tåg och går in på tyst avdelning och så vet man inte riktigt om man får man en viska, får man prata i telefon, precis. Får man ha samtal? Ja, okay, lite så. Vad säger du? Jag har en följdfråga. Jag funderar på det här med uppförandekod. Det måste man jobba ganska mycket med. Eller vad har ni gjort på den? Alltså, det som vi har gjort nu, för nu börjar vi ju närma oss flytten, det är att vi har haft en kulturgrupp, ett antal medarbetare som har pratat om just så här, ja, men vad ska vi ha för uppförandekod på den nya arbetsplatsen? Men vi har landat lite grann i att vi har landat i ett antal inriktningar som vi har sagt att det viktiga för oss nu är liksom att flytta in och ha en fortlöpande dialog om vad vi behöver för regler och riktlinjer, för det är väldigt svårt innan man flyttar in i lokalerna. Så att vi har börjat prata om det, vi har liksom satt upp de här zonerna, men vi har inte exakt bestämt hur vi ska förhålla oss, utan det tänker vi ta lite fortlöpande. Okej, okay. Tack. Tillbaka till dig, Anders, angående det här med ljud och akustik, den fysiska aspekten av arbetsmiljön. Vad vet vi egentligen allmänt om öppna kontorslandskap? I den här jag tänker formulera det så här, att vi vet ju alla hur olika vi är individer när vi tänker på vad vi tolererar med ljud, oljud, och hur vi tänker om termisk klimat. En del sitter i jättevarma här inne, en del kanske sitter i drag här inne, ändå är vi i samma lokal. Och jag tänker också på det här med belysningen. Många av oss uppskattar dagsljus väldigt mycket, de flesta kanske. Och hur får man det att fungera när man börjar bygga stora lokaler? Får alla tillgång till exempel dagsljus på samma sätt? Eller får en del väldigt mycket som sitter där och de som sitter där får väldigt lite dagsljus? Jag kan se många olika... att det är väldigt svårt att designa det här rummet. Och jag tänkte ställa en fråga till där. Att, jag tänker att den fysiska miljön som man då ska designa, den måste man göra väldigt omsorgsfullt redan innan man flyttar in. Hur har ni jobbat med det? Alltså, vi har ju haft hjälp av arkitekter. Vi är bra på mycket men inte experter på detta. Men vi har haft hjälp av arkitekter att titta på liksom hur vi ska utforma miljöerna. Och de kommer ju se väldigt olika ut. Nu såg vi några exempelbilder här. Mm. Men såklart så kommer det finnas medarbetare som behöver specialanpassningar. Och det vi har gjort hittills är att vi har liksom inventerat lite grann. Vad har vi för medarbetare idag som har specialstolar eller särskilda lampor och annat. Och sen har vi liksom, kommer vi att ta med oss de stolarna och det vi behöver in i de nya lokalerna. Och så tänker man, ja, men hur löser man det då om man ska byta arbetsplats? Men det tänker vi att det får vi hitta lösningar för liksom, och att man flyttar runt de grejerna. Vi har en handuppräkning där, men om det gäller en fråga som de pratar om just nu så går det jättebra. Sen kommer vi också att ha en frågestund mot slutet för mer allmänna frågor, men du får gärna komma nu. Har vi mikrofon där också? Hej. Nej, jag hörs inte. Hallå? Hallå? Hej, Anna Nilsson, tror du eller ej, fackförbundet Vision från Lunds kommun. Oh. Jätteglad över det här seminariet. Jag önskar att jag hade stått på panel där uppe med er. Jag sitter själv i Kristallen, det som idag har öppet kontorslandskap. Och blir jättespännande på det aktivitetsbaserade. Jag ska själv flytta till ett nytt kontor där också aktivitetsbaserat. Så därför är det superspännande. Men jag saknar ju en person där uppe, som ni förstår. Och det är fackförbunden. Vi jobbar ju, vi frågar medarbetarna hela tiden. Yeah. Kan svara på dina frågor redan nu, hur man tycker att det är, hur ljuset ser ut. Det är jättespännande. Det är jättemånga som har ont när det är för mycket sol. Jättemånga som tycker det är jätteskönt. Så jag är jätteglad. Och en del tycker inte. Vad sa du? Och en del tycker inte. Nej, en del har frusit och tycker det är fruktansvärt. Dra ner patienterna eller ja. Absolut. Så att jag, men ska vi säga, ja, jobba på. Men jag svarar också gärna på frågor. Jättebra. Då kommer vi ihåg det vid slutet av seminariet och efteråt, att du är här också. Tack så mycket. Vi fick just veta en påminnelse om det här med att ABV kanske inte passar för alla och samma fysiska miljö passar inte för alla personer heller. Vi har olika behov, olika önskemål om temperatur och ljus och så vidare.
Hur gör individen när de väljer arbetsplats i ett sådant här kontorslandskap eller vid ABV egentligen? Vad vet vi om det? Är det någon i panelen som känner sig? Kalle? Ja, alltså i hur man väljer i ABV. Man kan ju, alltså, jag kan tänka mig att en viktig del i en kontorsmiljö, det är ju någon form av social närhet. Att du vill sitta kanske då nära en grupp du identifierar dig med. Och det är ju en utmaning hur man hanterar grupperingar då, att vi vill sitta nära kollegor. Jag tänker att tanken också med aktivitetsbaserat, nu babblar jag vidare här Jonas, men det är ju att, att det fokuserar lite, ganska mycket på ett projektbaserat arbetssätt, att man jobbar i olika konstellationer. I olika sammanhang, så att du, jobbar du enbart i linjen i en och samma grupp, så tänkt, så är det väl naturligt att man sitter nära varandra då. Så just närhetsprincipen och social gemenskap är ju en viktig del när vi väljer arbetsplats. Och den är ju, det har jag ju sett lite olika. I Malmö löste man det så att du fick man något som kallades hemvister. Som är ganska vanligt, någon form av mellanväg lite grann, som vi pratade, liksom, blir ofta något litet mellanting, vissa får fasta platser, vi ser att vi har vissa grupper som tenderar att jobba mer traditionellt under längre tid med varandra, de kanske naturligt ska ha en egen liksom, liten zon, och så kan man liksom hitta små hybrider där, mellanlägen då, där du kan faktiskt ha kvar den sociala gemenskapen och ändå kombinera med det funktionella i det aktivitetsbaserade. Ja. Är det något som ni har tänkt på kring grupper, tänker jag där? Alltså grejen är att nu kommer vi inte att ha, för nu tycker vi den här miljön är för liten för att ha hemvister. Men jag tänker att det där kommer falla sig rätt så naturligt, för precis som du säger så är det, vissa kommer vilja klustra sig mer tillsammans, antingen om det är inom enheten och avdelningen eller att man jobbar mer över gränserna i projekt liksom. Så att det är väl också någonting som vi får liksom ta med oss och utvärdera om vi behöver ha hemvister framöver. Men jag kan säga att det är liksom förra projektet på min förra arbetsplats där jag, som vi jobbade med, där tittade vi jättemycket på det och valde att ha hemvister. För att man också ska känna en viss trygghet. Vi gjorde också faktiskt koppla en studie hur man rör sig på arbetsplatsen. Och det som vi också såg var väldigt viktigt, det är just liksom vilka arbetsredskap man har. Man har liksom har någon form av dokumentarkiv eller om man behöver sitta nära skrivan eller så. Sådana saker påverkar också var man väljer att sätta sig. Just det. Men som ni nämnde alldeles nyss, så är det ju så att man väljer ofta arbetsplats delvis beroende på social tillhörighet, eller man vill markera att man ingår i en viss grupp, vissa antingen kompisar, vänner eller medarbetare som man jobbar mycket med. Fysisk arbetsmiljö brukar också användas för att signalera hierarkier och status, att chefen ska ha kontor och det ska vara ett stort kontor med ett stort skrivbord och så vidare. Ja. Klassiskt. Vad händer med det här i aktivitetsbaserad miljö? Ja, jag tror att det blir större krav för våra medarbetare att jobba på ett annat sätt än när man får ett nytt arbetssätt. Men jag tror också för våra ledare blir det här något nytt. Därför att det blir att på något sätt att man kanske får vara mer ute bland medarbetarna och också ha ett tillit till arbetarna, faktiskt medarbetarna, att man gör de uppgifter som man har åsagt att göra. Samtidigt kanske en coachande stil. Och jag tror det därför att det här är ett nytt sätt att arbeta på. Och var gång det är ett nytt sätt så måste man alltid tänka så att alla tycker inte detta är jättebra. Utan det finns alltid några som säger nej, men jag vill hellre jobba så. Och det vi pratade om här innan, tror jag att när man börjar det här nya så måste vi ändå tänka så här. Att det finns individuella förutsättningar, precis som vi har sagt. Så det måste finnas tillgång till egna rum, ett egen arbetsplats. Det måste också finnas mötesrum där jag kan vara, kommunicera med andra socialt som vi säger. Men kanske också där jag behöver koncentrera mig själv. Ett eget arbetsrum, till exempel om jag handlar sekretessfrågor eller upphandlingsfrågor. Då ser jag att där behöver jag nu ha en plats där jag känner att det jag säger stannar mig och den jag pratar med. Det tycker jag är oerhört viktigt att komma ihåg. Och vi pratade tidigare om regler och så. Och att man inte sätter upp det från början. Men det som är viktigt är ju att vi gör en uppföljning kontinuerligt. Se,
frågar våra medarbetare, hur upplever du din arbetsplats? Blev det så som du hade tänkt dig? Och det kan ju vara både positivt och negativt. Men att vi då jobbar vidare med detta, och där har vi ju en uppgift som politiker att ta tag i detta och se vad var det vi fick fram. Och sen då göra de åtgärder. Och det gör vi gärna tillsammans med de fackliga, naturligtvis. Tack. Om jag försöker rätt så kommer även politiker i viss mån att finnas i de här miljöerna. Stämmer det? Kommer de att sitta blandat med tjänstemän eller egen del? De kommer att ha en egen del, men det är den politiska ledningen i kommunen som kommer flytta med in i lokalerna. Vi kommer att ha våra kommunstyrelsemöten och andra politiska möten där också. Så det blir också en annan närhet, för idag sitter den politiska ledningen i ett eget hus, i rådhuset då. Så det kommer bli en större närhet. Mm. Yeah. Vad jag vet så är det så. En del av kommunalråden i alla fall vet att jag kommer att sitta kvar i rådhuset. Jag menar att det är symboliskt att visa att den politiska ledningen sitter i rådhuset. För rådhuset har en symbol i Lund, det ligger mitt i, och rådhuset ska vi ha kvar i våra ägor. Okej, okay, tack. En intressant del när vi pratar om ledarskapet här och ledarstilar kopplat till hur vi sitter, så tänker jag att en god förutsättning för att det ska fungera aktivitetsbaserat just i en svensk kontext är att vi har kanske inte lika uttalat tydliga hierarkier och distans mellan chefer och medarbetare. För jag har sett det här konceptet i andra delar av världen, och det kan ju falla ganska snabbt och ganska hårt av att chefen vill minsann inte överge sin stora rum, och då dör det direkt. Eller så fortsätter du att, alltså det är helt enkelt man terminerar de här påbörjade projekten. Eller så kan det vara att du går vidare med projekten och låter medarbetarna då jobba i en aktivitetsbaserad miljö, medan chefsledet då har kvar på mer eller mindre finurliga sätt egna personliga ytor. Och där har vi kanske då en god förutsättning, kanske den svenska och de skandinaviska länderna som har lite mer plattare så att säga syn på hierarkier. Mm. Tack. Jag tänkte passa på att fråga dig, Eva, som är psykologiforskare. Mm. Det här med att människor signalerar status och hierarkier, mm, eller bara för den skull identitet genom att ha en egen arbetsplats, men kanske traditionellt man har lite foto på familjen eller en liten prydnadsföremål som man köpte någonstans på en semesterresa. Mm. Vad händer när det här försvinner? Mm. Nej, jag tror håller med dig kring det här med chef och vad de signalerar, att det kan finnas något positivt att de kommer ner och står på golvet tillsammans med alla andra. Det kan vara positivt, men jag tror ibland att det kan vara negativt, därför att ska man ha ett samtal med chefen och chefen säger, och så går man in i ett litet glasbås och så sitter alla runt omkring och ser alla miner som händer där inne. Ja, det var nog lönelyft eller det var de fick sparken, eller det ser man direkt på ansiktena i de här små biktbåsen som man då går in i när det är så här aktivitetsbaserat. Där tycker jag det är lite problematiskt. Men när det gäller vanliga arbetstagare och identiteten då, jag tror att det är viktigt för oss att avidentifiera människor och säga att du ska sitta på något som heter clean desk, det vill säga ett rent skrivbord, och aldrig få ha dina grejer runt dig. Då förlorar du din identitet. Jag tror att det tycker jag bara är en modefluga som man inte riktigt har funderat. Vad gör det med människor? I andra sammanhang har man ju avidentifierat folk, fångar och så vidare, och det ser man att det är katastrofalt när man gör det. Vad händer med arbetstagare när man sätter in dem i ett kontor och säger du ska vara helt utbytbar. Ena dagen sitter du här, rent skrivbord, nästa dag sitter du här, rent skrivbord. Ingenting får synas vem du är. Ja, men jag kör ju motorcykel, jag vill ha en stor bild på min Harley Davidson framför mig. Annars känner jag mig liksom, då får jag min makt eller min identitet bekräftar när jag får se min motorcykel eller vad det är jag har på mitt skrivbord. Aha. Kan det bli lättare eller svårare att jobba ihop när man inte är så personlig? Ja, men vem är jag då om jag bara ska vara ett rent skrivbord och ska vara, jag ska inte märka sig, jag ska vara likadan, jag ska vara ersättningsbar. Om jag inte kommer ut i mitt arbete som den jag är, Hur blir det då? Jag tror i alla fall när det gäller kreativitet som är mitt område så är det viktigt att man får vara den man är och att man får inspireras av sina favoritböcker eller favoritfoton eller vad det är. Eller för den saken skulle ibland kanske faktiskt få lämna arbetsuppgifterna på bordet. Ja, men om jag har det i den här ordningen så vet jag precis, jag måste göra det först och sen det. Och sen. Men ska man packa in allting i ett skåp varje dag, så blir det också, det blir sån här ställtid varenda dag när man ska börja jobba.
Så att jag är egentligen inte helt emot det aktivitetsbaserade, men jag tror inte att, för de flesta människor tror jag inte det funkar med att packa ihop sina arbetsuppgifter. Jag har hört människor som trivs med det, men de är definitivt en minoritet jämfört med den majoriteten som gärna vill ha en egen plats. Okej. Replik från Kalle? Japp. Positiva sidan då. Nej. Vad var det jag skulle säga? Jag är inte psykologiforskare, men är det inte så att det finns, om vi pratar om roller och att uttrycka sig själv, att det skiljer sig ganska mycket åt mellan om jag har en yrkesbaserad roll och en privat roll, eller jag har en sån all en kompass, alltså en roll som omfattar mig både på jobbet och hemma. För vissa är det viktigt att skilja det där åt. Jag har ju inga bilder på barn och motorcyklar eller kört. Det skulle gå illa. Men så för mig är det inte viktigt att uttrycka vem jag är på där hemma. Snarare är det viktigt att hålla dem isär. Mm. Jo, men det vill man ju inte alltid med den här aktivitetsbaserade kontoren heller. Ibland vill man ju då att folk ska sitta och jobba vissa perioder. För man, inte just i Lunds kommun, men i andra sådana här, så har man ju inte tillräckligt många platser. Så då är det ju väldigt mycket att man inte delar upp det privata och jobbet. Men vi är ju olika. Och det är ju egentligen ett av mina huvudbudskap här också. Att man kan inte införa ett system som ska, där alla ska passa in som är precis likadant. Och det är ni ju inne på lite grann. Fast jag tycker ni har lite för mycket av det där. Inte att få ett eget skrivbord. Det finns människor som står ut med att inte ha egna skrivbord. Men de är en minoritet. Ja. Det vet du. Har du studerat om det är många eller få? Vad sa du? Mängden som är positiva eller negativa kan man väl låta vara osagt kanske. Jag har ju bara sett på forskare då. Alltså, forskare är ju negativa till detta, för de har ju, precis som Anders sa, redan alla miljöer. Ja. Om vi bara tittar till oss själva, tittar vi på fallet Niagara, Malmö. Ja, vi är ganska bortskämda liksom, för vi har redan alla miljöer. Mm. Varför skulle vi ge upp det egna rummet? Nej. Men har vi en arbetsplats där du bara har en miljö och det är skrivbordsytor, så kan jag ju tänka mig att du kan se ett mervärde att gå över till ett aktivitetsbaserat kontor. Absolut. Ni nämnde nyss här att det finns ibland en spänning mellan det privata och jobbpersonligheten, att man kan ha olika identiteter. Ibland så är man en och samma. Det är lite olika. Nu är det inte just en del av ABV-konceptet, men i många moderna organisationer där man har stor frihet att välja arbetsplats så väljer många att jobba till exempel hemma ibland. Eller kanske gå på ett café och sitta och jobba några timmar. Antingen för att de blir inspirerade av det eller för att få den här ostörda arbetsmiljön som de inte får på kontoret. Hur passar det in i det här med ABV, öppna landskap, jobba hemma? Ja, för mig tycker jag det är väl alldeles självklart om man väljer det och man har kommit överens med sin arbetsledare. Men överens med att det är okej att göra det. Det kan vara att jag ska skriva någonting och då gör jag kanske det snabbare, mer koncentrerat, och jag får göra det hemma. Det viktiga är ju att jag har haft en dialog med min arbetsledare. Så man känner att det här är tillåtande. Jag får göra det. Jag tycker det. Vi pratade om det här med att man ska plocka undan. Och det måste säga, jag har pratat med några ingenjörer som kör tester bland annat. De säger så här att jag vill att det ska vara kvar till dagen efter därför att jag har plockat fram allt det här och jag kör testen över natten. Och då menar jag så här att ja, men detta måste vi ändå kunna göra även i de här arbetsplatserna. Och komma fram att det är tillåtet att göra det kanske enstaka tillfällen. Och är det så att jag måste göra det många gånger, då ska jag kanske ha ett eget rum. Ja. Lite flexibilitet tror jag att vi behöver ha i början innan vi tar igenom det här. Du sa att man måste vara överens med sin chef, arbetsgivaren såklart. Men kommer inte personal att titta snett på varandra ifall somliga jobbar hemma ibland och andra inte och klipper gläset eller går till frissan eller vad man nu gör för någonting? Eller jobbar man verkligen om man är hemma? Kalle? Så det fina om du har ett aktivitetsbaserat syn på arbete, så handlar det faktiskt inte om du klipper gräset. Det handlar om du faktiskt har gjort dina arbetsuppgifter. Sen om du hinner klippa gräset också, det är väl mellan dig och Gud. Men jag tänker att det här med att jobba hemma. Det jag har sett på de företag jag har tittat på så tenderar det att öka hemarbetet som en följd när du implementerar ABB. Och det kan ju vara positivt. Det kan ju handla om ökad tillit mellan medarbetare och chef, för att du känner att det är okej. Okay. Jag följs upp på mitt resultat, inte på närvaro på kontoret. Men ett problem kan ju vara att man har liksom snålat in på ytan, tagit bort arbetsplats, så du får helt enkelt inte tillräckligt med lugna ytor. Så att flera fall där jag har sett att du väljer att istället i större utsträckning jobba hemifrån. Inte för att du kanske
är det första du vill, utan det handlar om att du helt enkelt inte kan utföra koncentrerat arbete på din arbetsplats. Det är ju någonting väldigt problematiskt. Vi tar Anders först. Det var ett annat seminarium igår på AFA Försäkring om kontor, och där nämndes just den här jämställdhetsdiskussionen där om alla har kanske inte möjlighet att jobba hemma. Och då kan det bli en orättvisa. Vissa kan göra det, vissa kan inte göra det. Det är en sak tidigare. Jag glömde bort. Jag tror man måste diskutera det väldigt mycket, det här medlemmen i en arbetsgrupp kanske, om när nu man gör på det här sättet. För mig är det tydligt att jag gör det för att jag vill göra det kanske snabbare hemma och koncentrera mig. Inte därför att jag inte kan göra det på jobbet, men jag känner ändå att jag hinner kanske med det snabbare. Sen kan det ju vara att jag har långt till min arbetsplats. Istället för att sitta kanske på tåget och jobba, så vill jag jobba hemma. För mig är det, men det är också förtroende i arbetsgruppen. Att man pratar om det. Man vet då om vi jobbar på det här sättet hos oss. Det är viktigt. För annars är det risken att man får en osämja i arbetsgruppen. Och det vill vi verkligen inte ha. För det är inte bra för varken glädje eller trivsel eller vad jag vill säga. Tack. Johanna? Sen tänker jag att det är viktigt att vi träffas på våra arbetsplatser så att vi får chansen att hitta de där effekterna som samverkan och samarbete ger. Och att vi tillsammans på ett kontor eller en arbetsplats, vi skapar ju kulturen gemensamt. Och det är ju inte så bra om inte medarbetarna aldrig är där liksom, utan man behöver ju jobba med att skapa en arbetsplats som är attraktiv, som man vill vara där. Det tycker jag är en viktig utgångspunkt. Det ska liksom inte vara man ska tvingas vara där, utan det ska, man ska vilja vara på kontoret och jobba, tänker jag. Att vi behöver sträva efter. Kalle först, sen Anders. Bara en kort kommentar på den. Att jobba bredvid varandra på kontoret för att bygga kultur och hemarbete, så var det ju så, faktiskt så att Marissa Mayer, vd:n för Yahoo, ett av hennes första beslut var ju att förbjuda mer eller mindre hemarbete. Hon sa att vi ska jobba på kontoret, vi ska jobba sida vid sida där vi så bygger kultur. Så det är ganska intressant att ett av de största teknikföretagen nu då mer eller mindre förbjuder hemarbete. Och jag menar, tittar vi på att kontoren skulle liksom få mindre och mindre betydelse i det moderna samhället, vi ska jobba mer och mer hemifrån, så men tittar du på både Google, Apple och Facebook, så bygger de enorma kontorskomplex just nu i Silicon Valley. Så det är ingenting som säger att kontoren kommer få mindre betydelse, men kommer se helt annorlunda ut. Anders? Ja, det här med att jobba hemma. En aspekt är ju att, åtminstone på min arbetsplats, så händer det alltid oväntade saker. Det kommer mejl, det kommer människobesök och det kommer en student och sådär. Vem tar hand om alla de här extra uppgifterna? Det är ju inte de som sitter hemma och jobbar lugn och ro och effektiva, utan det är de som är där. Och det blir en orättvisa där ju som man verkligen måste hantera och tänka över. Mm. En annan slags orättvisa som kan uppstå, tänker jag. Ni var inne på det tidigare lite grann i samtalet. Människor har olika behov och inte bara alltså önskemål, utan riktiga, reella behov, till exempel beroende på ålder. Grovt brukar man säga till exempel att den som är mot pensionsåldern till i ålder behöver dubbelt så stark belysning som den som är ung och fräsch och ny på arbetet. Vad säger ni om det? Kan man ha en arbetsmiljö som funkar för alla åldrar? Det låter som Anders. Det är en utmaning. Ja, det tycker jag absolut att vi ska sträva efter, naturligtvis. Och visst är det viktigt att vi tänker på, om man behöver en stark belysning, så är det något som vi måste göra i alla fall. För det ska vara en arbetsmiljö där alla ska ha möjlighet att vara. Och det måste vi se till att det finns resurser till det. Det är för mig alldeles självklart. Om vi ska ha frågor. Hade du någon kommentar till det du viftade till, Eva? Jag tänker mer, alltså, det kanske inte bara just ålder, utan funktion överhuvudtaget. Vi har ju, människor har ju väldigt mycket olika funktioner. Till exempel hur duktig man är på att koncentrera sig, eller hur duktig man är på att inte prata så fort man ser någon människa och så vidare. Den här typen av funktioner, jag menar, ställer ju till det i de här typen av mer öppna landskap. Så det är någonting man behöver ju verkligen jobba med normer för att få det att funka. Mm. Kort, det får ju inte bli så att man anställer en viss typ av människor som klarar av att jobba på de här arbetsplatserna. Då får man en väldigt oönskad effekt att man får liknande människor. De här andra får inte plats, och det måste man fara. Det kan det vara.
Det blir strax dags att runda av panelsamtalet. Då ni får chansen att komma med varsin liten slutkommentar. Och därefter öppnar vi upp för frågor. Det kan vara riktade frågor till individer eller till panelen i stort som ni kan komma med. Jag tänkte att vi tar det från den här sidan i tur och ordning. Så att du får komma först ut, Johanna. Och säga vad du har för avslutande summering av detta samtal eller slutkommentar. Jag tänker att det, liksom, det finns ingen enkel lösning på detta och det finns ingen quick fix. Så jag tror olika arbetsplatser måste hitta sina egna processer. Det viktiga är att man låter de här processerna ta tid. Och jag tänker som, jag har ju själv suttit i en testmiljö med ABV här nu i 2 år. Och jag ser ju det som är väldigt spännande. Det är ju att det bryter ner hierarkier. Man får en annan typ av kommunikation. Det är inte bara linjekommunikation. Det blir en annan typ av ledarskap och medarbetarskap som jag tycker är spännande. Och att man styr organisationer på ett annat sätt. Sen tror jag liksom, som sagt, det finns ingen universal lösning. Utan det måste utgå från vad det är för typ av arbetsplats och det är för typ av individ man har i sina grupper. Tack. Kalle. Ja, nej, men som sagt, jag är försiktigt positiv till det här konceptet. Jag tror att många företag skulle kunna vinna på att, att kunna erbjuda sina medarbetare som kanske sitter i en miljö idag lite olika intressanta miljöer som kunde ge kreativitet och inspiration i vardagen. Jag tror också att det kan uppmuntra ett mer aktivitetsbaserat sätt på att arbeta där du faktiskt sätter arbetsuppgifterna kanske mervärdeskapande i centrum till skillnad från tid och rum som definierar arbete. Men jag ser också en fara i att det här används som ett koncept för att liksom spara kontorsyta. Du liksom får inte alla de här bra miljöerna som medarbetare så ser du inte att du har vunnit fler miljöer utan du ser bara att du ska trängas in fler på mindre yta. Så det är ju en utmaning och där har ju facket en viktig roll att stå på sig där. Och jag menar, avslutningsvis så tänker jag att framtiden får väl helt enkelt se vad det blir av det här konceptet. Om det är en fluga eller inte. Eller vi alla kommer tycka det är helt normalt om några år. Och det här med egna kontor, vad var det mormor berättade med er? Det minns jag inget av. Jo, nu ska du höra. Tack, Kalle. Eva, hur vill du summera? Ja, nej men flexibilitet tror jag är väldigt positivt. Och att man är flexibel och kan anpassa arbetsplatsen till människornas behov. Det är ju jätteviktigt om de ska kunna prestera eller vara kreativa eller vad man nu önskar att de ska vara. Så att stor flexibilitet. Men jag tror också anpassa då så att säga. Inte bara anamma ett koncept som man har sett att något annat, en helt annan bransch sysslar med. För det ni gör på kommunkontoret är väldigt speciellt och det varje bransch gör är väldigt speciellt så man måste ju funka det här hos oss. Det måste man ju självklart ta hänsyn till. De här konstnärerna som jag jobbade med, de vill ju också ha flera typer av aktiviteter som jag tror att man sällan har. Och det var ju till exempel, de vill ha bordtennisbord, de vill ha avslappningsställe, men de vill också ha lekrum. Så det tänker jag att det är något nytt att fundera på vilka arbetstagare behöver lekrum med lego och klossar och konstverk som är projicerade på väggarna och så vidare. Så att det finns fler aktiviteter, avkopplingsaktiviteterna och inspirationsaktiviteterna. Som man får utrymme till om man inte har enskilda platser. Tack för den. Varsågod, kanske. Anders. Jag vill bara säga någonting om just det här, om den fysiska miljön. Att jag tänker mig att vi i framtiden får se många kreativa lösningar hur man kan lösa det här med det personliga. Jag tänker lite grann bara som ett exempel på hur det har blivit i bilen idag. Om man har en lite nyare bil så har man varsin klimatzon. Det har vi i bilen men inte på kontoret. Vi får väl se om det blir så i framtiden. Och jag tänker också då på belysning och hur man löser buller. Och jag tror också att man behöver... Det räcker nog inte bara med arkitekter och byggare utan det behövs nog andra expertiser också för att kunna designa en sån här miljö. Tack. Inga Kerstin? Jag tror på flexibilitet i det här sammanhanget och jag tror att vi måste se till att vi kan erbjuda olika slags arbetsplatser. Jag tror vi är fortfarande kvar där i alla fall och att det finns våra medarbetare som vill ha ett eget rum. Man vill ha en egen arbetsplats för att känna kan både trygghet och arbetsro. För jag tror det här är två viktiga, förutom det jag sa tidigare med glädje och trivsel, att jag tycker om att komma till mitt arbete.
Sen tror jag också att det finns de som kommer att tycka att aktivitetsbaserad arbetsplats, det är jättebra för mig. För då kan jag lösa något projekt tillsammans. Jag kan gå till Eva, jag kan gå till Johanna snabbt och jag kan ge ett snabbt svar. Jag tror vi behöver både och. Och här måste vi kunna se en utveckling och en avveckling. En utveckling av arbetsplatserna framöver. Och att vi ska göra det i dialog med våra medarbetare. Och att vi ska göra en utvärdering, en kontinuerlig utvärdering. Vad har det här gett oss? Och så samverkan med facken tycker jag faktiskt är otroligt viktigt i det här sammanhanget. Tack. Tack så jättemycket. Då öppnar vi upp för frågor och då får ni gärna vänta på mikrofonen som kommer att komma gående till er och ni får gärna börja med att presentera vad ni heter också. Tack. Hey, Ronald Helges Rice, Research Institute of Sweden. My apologies for taking this in English. I have a question on the continuation of taking away the semester pictures, for instance. It feels like it has to do with a certain ownership that people can either put in or cannot put in their work environment, and therefore also maybe it's related to the fact in how much they feel responsible for their environment. How do you think in an open landscape, how will you compensate for the lack of this responsibility? Because I don't own my desk anymore. I own it with a lot of people. And then you know, there is a shift from the individual contour environment. Kalle? Not directly to your question, but in the vicinity. So what we have seen is that it kind of changes your identity, how you identify yourself in relation to your work. So if you had prior to this change, you were identified more to a certain group within the company. Maybe you sat next to engineers or you sat next to another profession, but now you are more mixed together. So what we see is that you have a more company specific identity. I work at Ericsson more than I'm an engineer because I don't sit next to engineers. So not directly to your question, but in the same relation. Yeah. Thank you. I mean, as a creativity researcher, I think that you do a better job if you actually sort of if you are allowed to identify with the person that you are, sort of, and that might be pictures or something that you actually have around you, that it makes you to that you actually make you work better. Okay. Tack. Yeah, sorry. I'm thinking of solutions like involving people early in a process instead of putting them in an already decorated environment. Is that an opportunity? I mean, I'm looking now to Johanna. The beautiful pictures. I think that's what we have done in Lund's commune. We have been involving people early in the process. So. The architects have been also involved early in the process, yes. Yeah. External people besides architects. What do you mean external people? People that will sit there and will... Yeah. Okay. Yeah. Mm. Har vi en fråga här? Ja, just det. Vad ska jag fråga? Jo, jag också som ett svar på din fråga, ursäkta, på svenska kanske, så har jag sett också att man har ibland fört in personliga föremål på aktivitetsbaserade kontor, men inte vid särskilt skrivbord, men man har det där så man kan liksom känna igen sig, men där har jag liksom bidragit med, okay. Där är mitt semesterminne och sådär. Så kan man också göra. Men jag hade också en fråga till Lunds kommun, hur gör ni, för man måste ju också ändra sitt arbetssätt ibland, och en del ganska radikalt om man är van vid mycket postitlappar och att göra listor på papper och sådär. Hur har ni gjort för att börja liksom träna era medarbetare på nya arbetssätt? Och det här har ju gått successivt. Jag såg nu liksom, ja, men vi har fortfarande fasta telefoner kvar på vissa kontor. Ja, men de ska bytas ut. Alla ska ha mobiltelefoner. Kommer ju att finnas några fasta datorer. Alltså, det är många förändringar som krävs. Och det där liksom, i och med att jag tänker så här, man har hållit på med den här processen över ett år. Jag tror det går lite successivt. Sen har vi, och det märker jag själv liksom, att när man väl börjar jobba mer digitalt och har de rätta verktygen, ja, men då anpassar man sig. Men det tar ju tid, såklart. Var det svar på din fråga? Jag har en fråga här längst fram.
Hej, Joakim Cederwall, det är jag, Jönköping Energi. Vi ska precis bygga nya kontor och det är väldigt intressant för Odin. Men någonstans har jag hört att möbeltillverkare och annat, de försöker designa så att det blir sån hög trivselnivå om man strävar och efter att man ska helst inte vilja åka hem från sitt jobb, utan det ska vara så väldigt trivsamt så att jag stannar gärna kvar. Hur viktigt är det, tror ni, där att man liksom skapar den här väldesignade, hemtrevliga miljön och liksom kopplat till ABV-lösningar där? Har ni några funderingar där? Kanske inte så mycket direkt att stanna kvar, utan att komma dit, tänker jag. Att det blir en viktig del att för det är det vi måste tänka. Jag tänker många sitter här att attrahera arbetskraft. Vi är nu i en situation i Sverige där vi har brist på arbetskraft i många yrken. Och hur får vi unga människor intresserade av att jobba hos oss? Så där skulle det kunna vara en sån viktig detalj. Så jag menar, det finns ju företag som Google till exempel som har jobbat väldigt aktivt med sin utformning av sina kontorsmiljöer för att attrahera unga människor. Så att attrahera, men kanske också att stanna längre på dagarna. Det finns ju också företag där du har full service med tvätt. Du kan lämna in tvätt och sånt. Så att det blev liksom, ja. Har vi någon ytterligare fråga från publiken? Ja, det har vi. Hej, Anna Nilsson från Vision. Det är jättespännande. Du säger företag. Vi är en offentlig myndighet. En hel del. Det sitter mycket folk där som har specifika uppgifter. Så det är lite skillnad mot bara vara ett företag. Men jag ser ju fram emot när Lunds kommun har barnpassning, tvätt, service och så vidare. Vad ska vi säga? Och det är mycket sådana saker som man också behöver få till. Det jag kan säga som jag tycker ska bli spännande att diskutera med Inga Kerstin kanske. Det är just arbetstidsavtalen. Idag jobbar vi mellan 8 och 5. Det funkar för en del. En del tycker det är pest. Och hur kan vi jobba där? Det är också jättespännande, för det går också in, tycker jag, direkt tidsbaserade. Det kanske är några som vill vara där på morgonen. Det har ni säkert medarbetare som är på jobbet klockan 7. Mm. Sen har vi några sådana som kommer lite senare. Och några som vill komma ännu senare. Mm. Och där måste jag tror att vi måste prata och jobba tillsammans väldigt mycket som arbetsgivare och fackförbund. Och även med forskarna. Mm. För att superspännande om ni vill komma till Kristallen som finns byggnaden jämte eller kommer in sen när kommunkontoret har flyttat in och titta på hur funkar det. Funkar bra? Ni har ju toppen möjligheter att forska så nära i 2 stora hus. Ett med 5 förvaltningar med en socialtjänst. I öppet kontorslandskap med sekretess. Mm. Säger bara det. Det har mycket att titta på. Så att hur tänker ni kring nya attraktiva villkor för arbetstagarna? Jag vet inte om vi vill svara utförligt på den, men vi kan ta ett kortare svar. Ja, jag kan svara. Jag ser fram emot att vi kan ha de diskussionerna. Absolut. Jag tycker det ligger lite i tiden att hantera det. Och det är också så att man kan bestämma att under en viss tid ska alla vara där. Men kanske någon börjar tidigare och någon vill börja senare. Men just då, för så har man ju diskuterat i andra yrkeskategorier. Tycker det är möjligt? Absolut. Tack. Vi har tid för en avslutande publikfråga innan vi måste runda av. Finns det någon mer fråga? Där. Jo, men jag, Björn Södlund, Lidingö. Vi flyttar aktivitetsbaserat nu i sommar. Det ska bli jättespännande, tycker jag. Och jag tillhör nog mer det positiva laget, tror jag. Men jag tänker så här. Det här är ju inte nytt. Det finns ju tusentals yrkeskategorier som idag jobbar aktivitetsbaserat. Kan det vara så att vi kontorsrotter, som jag är en av dem, har lite svårt med den här förändringsresan som hela Almedalen handlar om just nu, där vi måste ändra arbetssätt, processer, samarbeten, digitalisering, AI, alla de här buzzwordsen som dyker upp. Kan det vara varför vi håller på och försöker polariserar det här? Förstår ni vad jag är ute efter? Alltså det här kanske krävs för att vi ska hitta de här nya arbetssätten. Så kan det vara. Eva? Ja, det är klart att visst, som människor ibland har vi lite motstånd mot förändringar, så det kan jag förstå på ett sätt. Men å andra sidan, all forskning, sen, om man nu tänker aktivitetsbaserat i sig kan ha positiva sidor. Det att det finns tysta ytor, det finns mer rörliga, pratsamma ytor. Men de stora öppna kontorslandskapen, de har ju nästan alla företag nu för tiden. Men ändå visar all forskning på att det är otroligt mycket svårare att koncentrera sig. Människor mår psykiskt mycket sämre i de här. Så bara för att folk gör så, så betyder ju inte att det är bra för människor.
Så att det här nya aktivitetsbaserade, det kanske kan bli bättre om man då faktiskt får tysta utrymmen och om faktiskt de som har den typen av funktion så de behöver egna rum får egna rum. Alltså om man ger den möjligheten så kan det ju kanske funka. Men det här bara för att alla har landskap så ska alla kommuner också ha landskap och att vi tror att det ska funka. Det finns faktiskt ända sedan 70-talet forskning som visar hur dåligt människor mår av de öppna kontorslandskapen. Och ändå inför vi det. Så att det är ju lite... Ja. Får jag säga bara en kort sak om det också. Det håller jag med om också. Jag sitter själv i såna och det är ju också väldigt, det är väldigt kreativitetsdödande när man överhuvudtaget inte kan se sina kollegor. Och jag sitter i en sån här gammal sjukhuslokal då vid Lunds universitet. Det är vedervärdigt. Jag vill se mina kollegor och det gör jag inte där. Så att det behöver inte vara bra heller. Det säger jag faktiskt inte. Du får komma och kort kommentar från Anders. Apropå den här korridor, där finns ett hus i Malmö. Det är runt. Och då sa de medarbetarna att det var ännu mer renoverande. För när man, då ser man bara liksom närmsta grannarna. Man ser inte ens vad som händer längre ner i korridoren. Det är krökt ju. Så, vi har ett behov av att... Ja, men att få en sammanhang och se vad som händer. Så det här krökta rummet, det var helt värdelöst. Jag tror att vi kan konkludera att det finns inte någon, vare sig fysisk arbetsmiljö eller organisationsstruktur, som funkar utmärkt för alla. Och hur vi än gör så måste vi anpassa det till individerna och den lokala verksamheten kanske. Jag tackar så jättemycket för ert deltagande i panelen och jag tackar för era fina frågor. Tack!